där bredvid så tänkte jag, ja, mamma och bröd. Hålla. Ja, jag vet inte riktigt om det ska vara längre fram eller inte. Just nu är det långt bak och jag tyckte att det känns bättre. Ja. Så nu vecklar jag upp armen sådär. Vad är mitt tryckkraft nu? Ja. Men yes. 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 This is a number for Hank. Men det här är ju rätt skönt. Ja. Alltså det här, uppe, det här är ju skönt. Ja men precis, här har jag, nu har jag ju tyngden i armen. Okej, har man två får man ju för sig lite momentum och jämvikt eller vikt. Har rem så går vi på axlarna. Jag håller ihop dem. Ja, här är det. Från där för att hindra att det liksom faller ut så mycket. För då skulle man behöva göra rem som ligger så och sen har det så. Ja, men det här känns okej. Ta nästa sida. Det här känns väldigt okej. Okay. Gräset är fuktigt, det är bra. Ja, förutom det som är klippt. Det är ju okej. Okay. Snyggt. Mycket bättre menar jag. Ja. Vi får ta om allting här. Det här är snyggt. Åh jävlar, bra. Jättebra. Åh jävlar.